Vi har pratat här idag om förändringar och framtid och sådär, en ganska förändringspositiv diskussion. Du pekar på att det här med förändring kanske inte per definition är någonting bra för de flesta. Alltså förändring, ofta uppfattar vi förändring som något positivt, och när det gäller till exempel teknisk utveckling så är det ju oftast det. Men när människor tänker kanske på sitt egna liv, på jobbet, på skolan, ofta kan det vara så att man upplever förändringar som hot, att man tolkar förändringar som uppsägningar eller nedskärningar eller företagsflytt eller försämringar. Hur ska man förebygga det här då? Hur ska man kommunicera förändringsbehov och förändringstrender? Ja, det är väl både och. Dels så måste man kanske förklara vilka förändringar som är nödvändigt. Ja, jag tror också att ibland behöver man kanske också inse att vissa förändringar är kanske inte givna. Jag tror också att det handlar om att fundera över vilka är det som får betala förändringar. Alltså när det gäller till exempel strukturomvandling och sånt. Hur ser man till så att människor kan gå vidare till nya jobb, få fortbildning, vidareutbildning och sånt. Det kan man ju ändå se att den kanske svenska modellen historiskt har fungerat bättre än kanske en amerikansk eller något. Där enskilda har fått betala ett oerhört stort pris för strukturomvandling. Är det liksom förändringstrygghet det handlar om, eller? Ja, jag tror att människor ska vara med på en resa så måste man också känna någon slags trygghet. Det får inte bara vara liksom försämringar och nedskärningar. Nej. Och vinnare och förlorare. Ja, och väldigt många människor upplever att det är några där uppe, där borta, som pratar om den här nödvändiga förändringen. Mm. Och själv ser man bara baksidan. Du nämnde också avslutningsvis i seminariet om det här med politikens makt över förändring i framtiden och val inför framtiden. Är politikens makt, ska jag säga, mindre nu, eller är det någonting annat? Det beror på hur utvecklingen ser ut. Politikens makt är definitivt mindre nu. Man kan bestämma mindre i nationalstaten. Vi är mycket mer beroende av andra länder. Den tekniska utvecklingen går snabbare och så vidare. Men jag tror också att man har abdikerat för mycket. Jag tror att politiken kan göra väldigt mycket mer när det gäller att utforma system, satsa på utbildningar eller investeringar av olika slag. Men kanske framförallt att tänka på hur ser våra utbildningssystem ut, hur ser våra välfärdssystem ut och sånt. Alltså politiken har historiskt haft väldigt stor makt, den är inte lika stor idag. Men ibland tror jag politikerna underskattar den makt de har för dåligt självförtroende. Hur ska vi ge våra politiker bättre självförtroende då? Det man kan göra är att peka på valmöjligheter, att säga att framtiden är inte given, utan framtiden är också vad vi gör den till. Den går att påverka. Bra, tack.